Tjena! Nu är jag tillbaka här igen med en video om mina investeringar. Det är ganska många utav er som är intresserade. Hela 3500 stycken är vi ju i prenumeranter på kanalen nu. Det är ju helt sjukt! Och ja, många utav er är nyfikna på hur jag investerar och hur jag tänker med min portfölj. Så i den här videon så tänker jag att jag går igenom min ekonomi typ, eller hur jag strukturerar upp min portfölj. Och för dig som är ny här så heter jag Marcus Lindblad. Jag driver Spara Cash och sparacash.se är ju en hemsida som jag startade för 4 år sedan. Och med mål då att lära nybörjare hur man investerar i aktier, fonder och mycket annat. Och det är precis det som vi ska gå in på i den här videon. Jag tänker att lite kort så ska jag ge en överblick till dig om hur det ser ut, hur jag tänker varje månad kring mina pengar helt enkelt. Så, varje månad, ja, jag har ju liksom inte stenkoll på min ekonomi om jag ska vara helt ärlig. För att det, alltså så kul är det inte med pengar, alltså det är inte så roligt. Det är roligt att ha pengar, men det är inte så kul att sitta och mäta varje siffra och räkna på varenda korvöre. Men det jag gör, det är att jag har ett dokument. Jag har ett kalkylark som det kallas. Och i det här kalkylarket eller ja, Excel-dokumentet eller så matar jag in varje månad exakt hur mycket mina pengar är värda. Det här tar drygt en kvart ungefär som jag gör varje månad. Då matar jag in hur mycket pengar har jag på Avanza, hur mycket pengar har jag på Saveland, hur mycket pengar har jag på mitt sparkonto på banken, hur mycket pengar har jag i Bitcoin. Alla de här olika delarna, de matar jag in och uppdaterar vad är det värt just nu. Så att jag får en koll på ungefär hur mycket pengar jag har på olika platser. Men också vad det är som ökar och vad det är som går ner i värde. För då vet jag ifall jag ska putsa in lite mer pengar på något ställe eller något annat ställe lite mindre av. Och ja, då kommer vi in på min portfölj och mina regler. Och jag brukar ha som en liten tumregel sådär att drygt 80% utav alla pengar jag har, de försöker jag att ha investerade så att de ökar i värde. Eller de jobbar i alla fall. Och det är då mitt långsiktiga investerande i till exempel aktier och fonder och ja, kryptovalutor och sådär. Det är ungefär 80% av min totala privatekonomi. 20% resterande, det är för mig kortsiktigt. Och kortsiktigt, det betyder då att det behöver inte ligga alltså cash eller kontanter i madrassen. Utan det kan vara så att jag har dem på ett sparkonto med lite ränta. Eller jag investerar dem i peer-to-peer-lån på Saveland eller Mintos eller något annat. Och det är helt enkelt pengar som är lite tryggare. Som kanske inte har så hög risk på sig ifall det är så att jag vill lägga dem i aktier ifall att börsen går ner massor. Eller jag vet fan. Kylskåpet kanske går sönder och då kan man ha lite pengar där och använda. Ifall oförutsedda händelser helt enkelt. Så om vi börjar nerifrån och så börjar vi med det tråkigaste, alltså det kortsiktiga. Då kör jag ju då på ett sparkonto med ränta. Och då har ju Komplett Bank ett sparkonto med 0,85% ränta just nu per år. Det är inte så mycket, men det är ändå mer än vad du får på ett vanligt sparkonto. Alltså på banken så får man oftast 0% ränta idag. Då är det bra att du använder dig utav kanske till exempel Komplett eller Avanza Bank som också har. Och där kan du också låsa upp pengarna. På Komplett så är det ingen bindningstid utan då det är så att du kan få ut pengarna när som helst. Men på Avanza så kan du också låsa upp pengarna. Men jag gillar inte att låsa upp mina sparpengar utan de vill jag ska ligga där rörligt ifall det är så att jag behöver ta av dem. Sen har jag också en liten slatt i peer-to-peer-lån på Saveland och på Mintos. Och ja, det är så att man investerar i krediter och jag själv personligen anser att investera i privatlån och krediter har lite lägre risk än börsen. Jag tycker att där jag investerar i dem, där är det tillförlitligt och det är inte lika skakigt som att ha pengarna på börsen exempelvis. Så det anser jag som mitt lilla kortsiktiga buffertsparande där jag kanske inte behöver ta av just nu. Men ifall det är så att jag akut behöver pengar så tar jag hellre därifrån än ifrån mina aktier. Och sen har vi då den köttiga biten av min portfölj och det är ju då mina investeringar i aktier, fonder och kryptovalutor och annat gött. Så ja, jag ska hoppa in på min lilla portfölj här nu och sen ska vi titta vad jag har för gött i gött. Så i min långsiktiga portfölj, den består just nu utav 4 stycken aktier. Och det är Castellum, det är Mycronic,
det är Plaid och det är Sinch. Sen har jag haft lite fonder. Och då har jag Avanza World Tech by TIN, BGF World Technology, DNB Teknologi, JPM China, Spiltan Aktiefond Investmentbolag, Spiltan Småbolagsfond, Swedbank Robur Ny Teknik och TIN Ny Teknik. Så just nu, vad blir det? 8 stycken fonder. Det här är min långsiktiga portfölj. Aktierna försöker jag hålla lite längre i. Alltså jag går inte in och petar så mycket. Utan de får ligga där och götta till sig ifall jag anser att de ligger i en positiv trend eller vad man säger. Alltså de går uppåt helt enkelt. Då får de ligga där. Fonderna, de trixar jag lite med lite oftare. Jag har alltid ett månadssparande på 1000 kronor i månaden som går direkt in i fonderna. Och ibland ifall jag känner att nu har fonderna gått bra och jag behöver köpa lite mer aktier eller jag vill köpa lite mer aktier. Då kanske jag säljer någon fond som jag tycker inte har gått så bra som jag förväntar mig. Och så köper jag mer aktier. Och sen då och då under året så sätter jag in en lite större summa för att när jag köper aktier, men då vill jag köpa för lite större summa än vad jag gör i fonder. Fonder så är det 100-lappar som går in i varje fond, det är inte så stora summor, men i aktierna så kanske jag handlar för 1000 kronor upp till 5000 kronor eller mer eller än så ifall det är så att jag känner att jag vill liksom. Sen har jag ett extra lite experimentkonto som jag har börjat med. Och det är min kapitalförsäkring som heter utländsk kapitalförsäkring. Och här har jag då tänkt att jag ska investera i utdelningsaktier. Och det har det väl typ blivit. Jag har 3 stycken aktier där just nu och det är Cibus, Innovative Industrial Properties och Realty Income Corp. Det är de 3 aktierna som jag har där. Så nu kommer vi in på kryptovalutor och det jag har gjort genom tiderna, alltså jag har bara köpt kryptovalutor för skojs skull. Därför att jag tycker att det är intressant att hålla koll på. Så jag har lite slattar i kryptovalutor bara för att det är roligt och spännande ifall det går upp eller ner. Och då har jag använt mig av 2 stycken mäklare som heter Binance och Coinbase. Coinbase för att köpa bitcoin på och Binance för att köpa lite så här shitcoins som vi kallar dem. Generellt sett med mina investeringar, jag gör det mest för att jag tycker att det är roligt och pengar som man inte behöver, de tycker jag, de ska växa. Och är det så att man har pengarna på sitt sparkonto så förlorar de ju värde eftersom vi har inflation och vi får ingen ränta på pengarna. Så alltså priserna stiger och värdet på dina pengar sjunker när du har dem på ett sparkonto. Just i kronor så kanske de inte går ner, men eftersom att priserna ökar och du inte får någon ränta på dina pengar, så på lång sikt så blir det ju så att dina pengar tappar värde. Och i tider som dessa när börsen har gått upp ganska mycket trots att vi har ett ganska skakigt år, då är jag kanske lite mer passiv, eller just nu är jag lite mer passiv. Jag bunkrar upp lite mer sparpengar ifall det är så att det skakar till lite så att man kan hoppa in och fiska lite på botten. Det är ju väldigt sällan man träffar botten, men det är ändå bra att våga köpa när andra är oroliga och säljer. När det är som allra rödast på börsen, det är då du ska köpa faktiskt. För det är då du gör riktiga fynd liksom. Och det är ju så jag tänker. Och ganska många, de komplicerar till det här så mycket och gör det så krångligt för sig. Men det är inte så svårt att investera sina pengar och man behöver inte förstå allting. Utan det räcker med att man har ett hum om vad typ man investerar i, men man behöver inte tänka så mycket mer än så. Utan ha ett sparande som du alltid aktiverar varje månad. Pytsa in pengar hela tiden. Och det är det jag gör. Och sen, krångla inte till det så mycket, utan det är viktigare att du faktiskt sparar pengar än att du försöker liksom och fynda och hitta något superbra bolag liksom hit och dit som ska ge dig trippla pengarna på en månad. Det gör man väldigt sällan. Utan det är på längre sikt som du tjänar de stora pengarna. Det här är någonting jag tjatar om hela tiden. Jag vet att det är jättetråkigt, men det är viktigare att du sparar än att du inte sparar. Så är det så att du inte har kommit igång med att investera, så men jag lägger länkar till allt som jag investerar i här nedanför. Följ dem och liksom, det är inga köprekommendationer det jag har investerat i, men många av er tjatar och vill veta vad jag har, så därför gör jag den här videon. Är det så att du vill veta mer om till exempel hur jag tänker kring börsen och annat, så följ mig gärna på Instagram, spara cash där. Och gå jättegärna med i gruppen aktier och fonder för nybörjare ifall det är så att du har några frågor.
För där kan vi samlas och samla ihop ett community där vi lär oss av varandra. Så där kan vi ställa frågor helt fritt, inga frågor är dumma. Vad investerar du i? Jag vill jättegärna veta det. Skriv gärna en kommentar här nedanför vilka aktier och fonder som du har och vilka som du tror på. Och jag vill bara tacka för nu är vi ju 3500 prenumeranter på den här kanalen. Det är helt sjukt. Alltså det har gått så fort. Jag vill verkligen tacka just dig som prenumererar på den här kanalen. Alltså det är jätteroligt. Och ja, långsiktigt så har jag en liten plan för hur vi kan göra den här kanalen ännu bättre. Och vad för material som vi kan publicera framöver. Men har du några tips så skriv gärna en kommentar här nedanför. För att det skriver jag upp och jag planerar ganska långt framöver. Men tack så mycket för att du har tittat och hoppas att du har lärt dig någonting med den här videon. Så hoppas jag att vi ses i nästa. Ha det så gött. Ciao!